jag har ju inte fixat mitt hår. För att jag gillar inte att... Eller när jag har mitt lösår på mig. Det, dels när det är nytt så känner jag att jag vill inte så här, du vet... Förstöra det. Men typ slösa på, med värme på det och sånt här, du vet. Fattar. Plus att jag känner mig så mycket snyggare när mitt hår är ofixat. Men än det jag är gjort. Typ det. Jag bryr mig typ inte om det är ofixat när jag har nytt lösår. För att det är jättefint. Jag känner mig fortfarande snygg när jag har nytt lösår. Mm. Så att därför har jag inget på. Så jag har sålt med fläta i natt och nu ser det ut så här. Bara. Och flätan gjorde inte så mycket. Nej, jag vet. Jag har ju haft ur flätan nu ett tag. Stör att jag har mitt ben uppe. Men alltså jag kan inte sitta med mitt ben nere. Jag skiter fullständigt i vart du har ditt ben. Det var bra. Vi ska köra. Jag skiter fullständigt i här snart. Men först. Ja, jag tror du skulle göra en skål. Ja. Jo, först en skål. Jag skulle bara, du vet så här. Så. Fick som greppet. Ja. Nu. Skål. Mistakes that everyone is making but I can't change. Men jag har hamnat i en period jag vill ha drinkar, men jag vet inte varför, för att... Spicy. Det här är vodka då, med Funlight. Och jag har tagit ganska mycket Funlight i. För att förut så drack jag Sprite, med lite Funlight. Jag skiter väl fullständigt i vad du brukar dricka. Men de kanske jag vill berätta om min drink. Förlåt, hatar du mig nu? Du kan gå. Den vägen. Har jag sagt det till dig? Eller var har jag fått det ifrån? Vadå? Nej, när jag och Tuva var på akuten och hon stod med sin mobil och sköterskan sa man får inte fota där inne. Hon bara, men jag fotar inte. Och sa hon, kan jag sätta mig på stolen där? Mm. Nej, du kan gå ut! Sa hon till Tuva. Va? När jag var på akuten. Va? Jävla drygkärring, ja. Gud, vad sjukt! Så det, vi har ett så internt skämt. Nej, du kan gå ut. Jaha, okej. Okay, ja, nej, det var inte min mening här. Men nej, i alla fall så... Var det den då att så drack jag massa Sprite. Så bara, gud, det blev så mycket med kolsyran. Så jag bara, nej, men jag vill typ ha någon drink utan kolsyra. Men jag har ju inte så här till möjlighet att göra det. Det är någon drink här utan kolsyra. För jag har bara Sprite hemma typ och citronjuice och sånt. Whatever. Så att jag bara, nej, men vi kör typ mest. Jag har blandat liksom nu som är då Funlight med lite vatten. Och sen vodka i stället. Var det vatten i? Lite vatten i, ja. Vill du veta vad jag drack? Okej, nu blir det mycket här på en gång. I alla fall så nu har jag då alltså ganska mycket Funlight i. Så den är ganska söt. Så det är liksom lite så blandning nu mellan liksom att den är så här för söt och för vodkig, fattar du? Så den är jättevidrig. Men jag dricker hellre det här bubbeln då. Jag var inte så bubbel, det är så bäskt. Jag dricker bara bubbeln nu för tiden. Det blir så skön fylla. Men jag har fått för mig att jag får roligare fylla på Sprite. Ja, jag känner som bubbel så... Vi går emot varandra där. Mm. Hejsan. Hej i alla fall. Och välkomna till ett nytt avsnitt av Fyllesnack. Jibbi! Ja, så att vi sitter här idag på min YouTube-kanal. Ja, förra avsnittet var på din, så ni kan gå och kika på den. Yeah. Jag kan länka den här i beskrivningen. Tack. Ja, och det här blir, visst är det här sjätte? Delar med er? Sjätte är det sex. Ja. Ofta bara gjort så få, det känns som att vi gjort typ 20. Va? Jag trodde att det här var fjärde först, och sen bara, nej, var det ju inte. Nej, sex kanske är rimligt. Mm, ja, det är det. Alltså vet, bara en sak. I den här sidan, alltså mitt hår ser ut som, vad heter hon i Phineas and Ferb? Jag ser allt ut som henne. Jag med! Det är något fel på den här sidan av håret. Den här sidan, jättebra. Där är det runt. Här är det liksom. Men det, du har också en sån här virvel här, va? Ja! Och den är så här konstig. Hata den! Ja, jag vet. Så att den här sidan av mitt hår är tunn, den här är tjock. Och det är så här, även om jag typ har mittbena så blir det så. Det är, ja... Jättekonstigt i alla fall. En gång så hade jag beställde någon mat någon gång så fick jag typ valde jag Ramlösa 3. Och så får jag då hem min Ramlösa. Så den står i kylen så mycket jag drack. Och så håller jag lös. Nej, men nej. Vi ska berätta om någonting annat som var löst. Åh, vad jag är taggad. Mm-hmm. Alltså det här är sjukt, det är så äckligt. Och att jag vet inte om jag kan berätta det här på YouTube, men du har sagt till mig att jag ska berätta det här. Mm-hmm. Så jag vet inte vad det är, jag vill veta vad det är. Ja, nej, men det är så vidrigt att folk, ni kommer klicka ur, tror jag. För det är ät inte när ni kollar på det här. Nej, så kan jag säga. I så fall hoppa liksom en bit. Men vi sitter dock och äter, vi har ju lite godis och så, som vanligt. As usual. Ja, men i alla fall, den här Ramlösan. Så den står med i kyl till någon gång jag typ skulle gå ut eller någonting. Jag skulle så här, göra någon drink med det, så jag fixar mig. Så sitter jag liksom och då fixar mig, gör den här drinken och så med Ramlösen då, liksom lite citronjuice och vodka. Och jag bara, fan, det smakar liksom lite konstigt. Men jag bara, fan, det är ju ingen kolsyra i den. Så att jag har ju alltså hällt i en stilla Ramlösa. Finns det? Ja, det finns det. Va?
Ja, det finns. Visste inte jag. Nej, det var ju från en restaurang då. Jag hade beställt mat. Jag kommer inte ihåg vart jag hade fått den ifrån. Men i alla fall då så har jag alltid suttit och blandat en drink då med stilla vatten. Så att egentligen hade jag lika gärna kunnat ta vatten från kranen. Oj. Så att det... Sen har jag faktiskt gjort det. Men jag har typ inte haft utmaning. Jag har blandat med vatten och citronjuice och för vodka. Fan, typ. Vad äckligt. Ja, ganska. Men det är inte så illa. Men tänk dig såhär, är inte vodka 60% vatten? Jag vet inte säkert. Åh, oh, nice. Men då, så då behöver man ju knappt blanda ut den. Nice, stay hydrated. Ja, verkligen. Just det, jag hade en fråga till dig. Jag vet inte varför jag gillar den här frågan så mycket. Men det var för jag själv tyckte det var så himla svårt. Om du fick välja mellan att sluta med alkohol eller sluta med sociala medier, vad hade du valt? Sluta med alkohol. Easy peasy. Lemon squeezy. Jaha. Men då tyckte du att den var svår? Jag tyckte den var jättesvår. Nej gud, sociala medier, det är liksom det jag lever för. Och jag lever för alkohol. Men jag lever också för sociala medier. Det är jättesvårt. Men du känner en nykterist. Det är 100%. Ja, men då var det inget. Jag hade ju inte sagt det kanske för ett år sedan. Nej. Förra sommaren där, det hade jag absolut inte sagt. Men nu, nej gud nej. Alltså att typ YouTube, alltså typ allting. Jag vill ju... nej men min motivation i livet just nu är ju verkligen sociala medier. Alltså YouTube typ och... min fast här, jag vet inte. Jag, ah, det är min, sant. Jag dricker ju liksom... vad dricker jag 2 gånger i månaden nu? Va? Nu gör du. Ja, alltså senaste veckan. Kanske det var lite mer. flera gånger. Ah, men jag dricker absolut inte lika mycket som jag gjorde förr. Alltså jag dricker ju typ 3 gånger i veckan. Ja, nej jag dricker ju 1 gång varannan vecka. Max typ. Nu är det dock 3 gånger på en vecka. Gud, jag sitter helt chockad. Men nej, men alltså på hela, jag har ju inte druckit mycket alls på senaste. Jag har haft ganska mycket problem förut liksom så här, men jag har ju verkligen insett att jag hade ett typ problem och nu typ sen när jag lite kommit ur det så jag älskar alkohol jättemycket. Men dock så känner jag absolut inte behov av att, jag tror att jag älskar för mycket att inte vara bakfull. För där hade vi mitt problem då. Att jag drack ju så mycket så att jag var ju bakis i flera dagar efteråt. Typ. Okej, men nu tänker jag skulle också välja sociala medier. Du hade det va? Ja, men bra. Det är också så här. Jag mår dåligt av alkohol. Jag mår dåligt av sociala medier. Ja. Så slutar jag med sociala medier och kommer jag hamna på en parkbänk för då har jag inget jobb. Mm. Men då har jag ju alkoholen. Men tekniskt sett så är det faktiskt, om man ska tänka DBT-aktigt här. Kontrollera fakta. Mm. Sociala medier. Så men om du fokuserar på dina sociala medier bara och sånt där. Då tror men jag, hälften av mina virus är drunk edition. Så ja, men då får du göra allting fast utan drunk edition då. Fan, men, jag tror att när du väl då hade kommit in i det så tror jag att du hade känt att fan att du inte behöver alkoholen. Liksom, nej. Men ja, för det var faktiskt en fråga vi fick också, för jag bad på min Instagram att folk skulle ställa frågor. Och det var en fråga bara, varför konsumerar ni så mycket alkohol? Och jag blev bara så här, ursäkta. För jag absolut förut, jag gjorde det jättemycket. Men du, jag har blivit jättebra på att inte konsumera lika mycket alkohol. Så jag blev typ jättekränkt. Ja, men jag har väl också blivit bättre på... Ja, du är också bättre på det, eller? Hur menar du då? Har du något exempel? Nej, det är väl bara du och jag. Kanske inte dricker så mycket tillsammans längre. Nej. Men vi har inte så här... det är inte så att vi... Innan var vi så här, ska vi supa? Alltså, vi har inte gjort det på typ ett år. Nej, alltså för... Den enda gången vi dricker, den när vi gör det här. Ja, precis. Och det är ju de enda gångerna typ också som jag har typ druckit senaste tiden. Sen absolut, jag drack på midsommar. Jag drack faktiskt ändå i... Jag drack igår och sen i söndags och sen i måndag och tisdags. Okej, okay, men sen... Ja, jag drack i onsdags och typ så förra fredagen typ. Men sen innan det har jag ju bara druckit typ när vi gjort fylla snack. Men vet du, jag slutade... Du vet, innan, alltså för några veckor sedan så satt jag och drick vodka varje dag själv. Mm. Nu har jag slutat med det. Det är jättebra. Det är ju ett mirakel. Ja, jag dricker bara i såna här tillfällen oftast, inte så här själv. Ja, och det är jättebra. Du ser väl då liksom att också det är, man får ju, man vinner så mycket mer på det. Ja, så jag får inte med bensin om jag dricker, så att det är därför jag slutar. Ja, men jag fick med medicinen då så hade jag druckit som fan. Varför konsumerar vi så mycket alkohol? För att varför finns nice? Systembolaget? What's the point annars? Nej, men liksom, ja, men finns det att liksom köpa? Det är klart, eller säljs det såklart? Det är klart man köper. Köpa. Ja, nej, men det är väl klart att alkohol är liksom, det får en på bra humör. Men det är också så att det finns baktider med alkohol. Man mår dåligt av det i längden. Man blir bakis. Det finns, ja, herregud, man blir lat. Alltså så här,
Det är det jag ser ju, hur mycket mer produktiv jag har blivit sedan jag slutade. Sen jag började dricka varje dag så blev jag så mycket mer produktiv. Jag skojar. Ja, men då måste man ju hålla igång det. Ja, det ja, exakt. Det är jobbigt när det är stängt på lördag och söndagar. Ja, det blir svårt. Då blir man lite lat. Ska inte du berätta den där saken? Du har suttit och hållit på dig 2 timmar nu. Jag hoppades nu. Du hade glömt det. Nej, jag glömmer inte. Jag har suttit och haft det på min mind hela jävla tiden. Okej, helt ärligt. Jag har också haft det på min mind. För att jag har verkligen velat prata med någon om det här. Aha. För att det är så sjukt. Och jag vet inte om jag har varit med om det någon gång innan. Men alltså jag är så taggad. För att vi satt ju och snackade om bajs. Mm. Och sen så sa du det här. Det här är om ett bajs göra. Så jag vill ju veta vad det är. Det här om ni tycker det är äckligt. Jag kommer typ behöva bipa. Alltså det här är så vidrivet hur mycket syra. Men vad kan vara värre? Diarré? Vad fuck är... Ja men det var diarré liksom. Det är det jag ska prata om. Så det är det. Nej, så här är det. Okej. Okay. Att det som, alltså det här är så vidrigt, okej? Okay? När kan det ha varit? Igår typ tror jag. Nej, var det redan, var det igår? Nej, det var i förrgår. I förrgår var det. Så det är färskt? Okej, okay, såhär, ja precis, i förrgår. Så hade jag typ såhär, jag hade haft lite svårt att bajsa någon dag innan och sånt typ. Men sen, i förrgår. Så jag känner typ att min, jag tror att det var också för att jag fick mensen kanske. För min mage var, bete sig jättekonstigt. Det är alltid så inom mens. Mm, så jag känner typ att jag har lite halvmensverk. Sen bara, fast är det så här att jag har så ont i magen att jag behöver bajsa diarré typ. Vet du, är det lite svårt att urskilja mensverk mot diarréverk? Visst är det? Ibland kan det vara det. Särskilt när jag inte har haft mens på så länge så att jag typ inte riktigt känner igen vad mensverk är. Mm. För att jag inte har haft det på flera år liksom. I alla fall så, när jag åt på kvällen. En timme senare, jag bajsade ut mat. Så du såg vad det var du åt? Ja. Och sen såg du att det kom ut? Det var inte bajs, jag bajsade ut mat för det. Va? Ja. Fan vad coolt. Det var sjukt. Det var så sjukt och obehagligt, för det hände då 2 gånger liksom. Då liksom att men det, hur fan åt, hinner det genom tarmen det är det så jag, fort? Du vet, jag höll på att googla massa. Jag bara, är det någonting fel på mig? Du vet sånt här. Jag bara, vad fuck är det som händer liksom? Men jag fick inte upp någonting liksom bra. Bara att någon också hade varit med om det liksom på flashback och sånt. Men jag bara, det var så fucking sjukt. Läskigt. Vad var det du åt då? Jag hade ätit så här, en sån här, vet du det? Matlåda. Det var brukar som, du kolla på ditt bajs? Åh, det är så... Men jag, nej, det är så kul, jag vet. Beep. Nej, ja, nu går jag inte in på detaljer här. Men jag kan säga såhär, det såg ut som det gjorde i lådan. Fy fan, vad cool. Oh, nej, det var jätteläskigt. Men alltså, blev du typ så hungrig efteråt för att du redan hade skitit ut allting? Eller var du fortfarande mätt? Ja, gud. Nå, kanske lite hungrigare ändå var jag nog kanske. Men jag vet inte, jag hade sånt här konstigt bara känslig manga. Så att jag var typ såhär inget... Jag kunde typ inte ens känna hunger. Allting var bara lite så här konstigt och så. Så det var bara lite skumt liksom. Men en fråga då. Du sa att det hände 2 gånger. Ja. Så vad åt du nästa gång? jag vill inte prata om det liksom. Nej. Jag vill. Det blir, alltså jag tycker det blir för ett TMI. Men i alla fall bara så kom det ut direkt igen nästan liksom så. Men alltså också, jag kan relatera. Du vet, en gång jag hade tagit laxeringstabletter tror jag. Och jag vet inte, alltså jag kollar alltid på mitt bajs för jag tycker det är intressant. Alltså, jag, men det är så kul att se hur mycket som kommer ut typ. Ja, och det var alltså, nej men i alla fall, det var salladsblad. Jag bara, men hur har inte de bryts ner i magen? Jag bara, men jag kunde inte ens komma på någonting jag ätit som hade sallad i sig. Men det var alltså, det var klara salladsblad. Det hände mig någon gång med salladsblad just. Ja, men vad är det för fel på dem? Och det gör vet inte, men jag bara så här, nej det här är så vidrigt, alltså det är så vidrigt, jag kan inte säga det. Jo. Alltså det är så äckligt. Jag var i London då tror jag såhär. Ja nu ja, ifall Sofia kollar på det här så där satt jag inne på toaletten och hade såna trauman. det var precis det. Jag torkade mig. Och det är ett salladsblad. På pappret. What the fuck? Det var så vidrigt. Men att det inte bryts ner. Ja, det är... Jag tycker att bajs är intressant. Och hur kommer det sig att allt bajs blir brunt? Ja, det här är... Alla färger mistrar, så. Nej, jag sa bara det här. Så här, usch. Ja, i alla fall. Ja, men, ja. Skål och förlåt. För tiden. Jag tänkte ta en choklad, men jag var inte så sugen längre. Alltså, helt ärligt. Jag kanske hade typ mer problem med det förut. Men jag har fan inte ens problem med att betet. Jag kan typ sitta och prata om det här. Jag kan fortfarande käka en godis. Det har jag också. Jag bara försökte låta vara normal. Ja. Åh, gud. Det är så fint. Jossan? Bajs? Nej. Där går min gräns. Jag fyller 21. Kolla, bajs. Nej, men sluta nu. Okej, nu vill inte jag äta den längre. Vad är skillnaden mellan center och plopp? Mycket.
Eller är det samma märke? Nej, ja. Mm-hmm. Jag vet inte. Men de smakar ju helt olika. Jag har känt skillnaden. Mm. Plopp, plopp är typ sötare. Det känns som den är lite mer... Det känns som att, ja, det känns bara som chokladen är lite mer... Inte, det känns som lite så här, är inte center mer strävt? Jag vet inte. Nej, okej. Okay. Men center, kanske. Mm. Jag fattar vad du menar. Mm, visst. Mm, kanske det. Ah, ja. Ska vi göra någon video där vi provar choklad? Och man ska gissa vilken choklad det är. Ja, sånt man gjorde typ 2013. Cola light, cola zero, cola vanlig. Alltså, vadå, jag tyckte det var kul att kolla på idag. Ja, typ. Alla är olika. Kommentera om ni håller med mig. Kommentera om ni håller med mig att det är fett ointressant. Förlåt. Det var en bra idé. Okej, vet du, nej, på YouTube hade det varit en dålig idé. Fast på TikTok hade det nog varit en bra idé. Det är det jag vill. Det är exakt det vi ska göra nu. Mm. Saker kanske inte fullt sönder tid. Mm, precis som vi sett på TikTok. Ja, så vi kör, eller? Mm. Fucking I wanna be dead, snowla på with the legend, say through me to swear the bitch you smash a fucking best bread. Det blev snyggt. Vill kan inte du ta sånt på mig? Jo. Va? Det där kändes fel. Oj, jag kanske råkade ta på mig. Okej, ja. Saker jag skiter fullständigt i. Mm. Alltså jag vet inte om jag misstår den här trenden. För att folk är så här, alltså jag skiter fullständigt i om du har akne, du är fin som du är. Jag har ju mer så här, jag skiter fullständigt i dina fucking stories på Instagram på nyår, dina fula fyrverkerier. Vem fan bryr sig? Ja, men det kan vara blandat. Mina är också blandade. Ja, men det var ändå en sak. När folk lägger upp så här långa stories på en minut på fyrverkerier. Inte fan bryr jag mig om dina fula fyrverkerier. Eller typ så här, när du är på en konsert. Mm. Filmar man så långa videos på Taylor Swift. Inte fan bryr jag mig. Inte fan bryr jag mig. Inte jag heller. Jag håller med. Du gör det? Mm, jag håller med. Det är det ointressanta som finns. Tror du någon bryr sig? Det är ju bara till för personen som själv lägger ut det. Den ska känna sig. Eller typ om någon lägger ut så här. Grattis på födelsedagen fina Mia. Mm. Inte fan bryr jag mig om Mia förlår. Nej, exakt. Håller med 100%. Okej. Okay. Det var det då. Ja. Ja, jag skiter fullständigt i en barn ramlar och slår sig. Jag tycker det är fett kul. Så du bryr dig faktiskt om det? Ja, för jag tycker det är kul. Okej, okay, ja, nej, jag skiter faktiskt fullständigt. Jag skiter fullständigt i vad fan du har drömt. Om man ska sitta och berätta en lång storytime om vad det är personen har drömt i natt. Jag bryr mig inte. Nej, jag håller med. Det är så ointressant. Ja, det är det faktiskt. Visst. Jag håller med. Jag har aldrig varit med om att jag har suttit och lyssnat liksom, på en dröm. Nej, och tyckt visst. Att det var intressant. Nej, exakt. Men dock förväntar jag mig att folk ska bry sig om mina drömmar. Nej, jag skojar. Nej, men det är så ointressant. Okej, jag skiter fullständigt i att ge bort min plats om jag sitter på en full tunnelbana. Och det kommer på... Gamling. Ja, eller en gravid kvinna. Ja, det är klart som fan jag vill sitta där. Jag tog platsen först. Du får gå till en jävla handikappplats för att jag sitter här. Jag har fan rätt att sitta här. Ja, även om jag sitter på handikappplats. Jag måste sitta kvar där nu. Vet du, en gång när jag åkte tunnelbanan då satt jag på en sån här gamlingplats. Och så, alltså, det här var stelt. För det kom på en gubbe. Jag bara, vill du sitta? Nej. Men det var typ stelt. För då var det som att då blev det stelt istället. Nej, för då trodde ju han att jag tyckte att han var en gubbe. Han behövde det typ. Exakt. Fattar du hur stelt det var? Han bara, det där är faktiskt sant. Ibland att jag kan känna typ, gud, är det läge nu? För jag vill inte typ så här skämma ut mig genom att typ så här bara... Förvänta sig att den är typ han. Ja, men det blir som alltså, att jag kränker dem då genom att bara så här, ta min plats typ. Exakt. Jag såg det där hända en gång framför mina ögon. Det var en tjej då typ så här, som gick framför, gick iväg för ganska ung. Jag kommer inte ihåg nu vad det var. Men det var någon som egentligen jag typ, som uppenbarligen typ knappt behövde hjälp. Så, och den här kvinnan bara, här, sätt dig. Och den här, han tror jag att var, bara, nej men det behövs inte. Så jag bara, okej då, typ såhär. Och jag bara så kul, det var typ så pisant. För att man såg så tydligt, alltså det var typ en, yngre än pappa, typ. Oj. Nej men alltså det var så här, det var pinsamt och det där typ jag rätt skrämde. Men ja, nej det var, det var inte meningen att gå in på det så djupt. Så. Men. Mm. Vad är emos nationaldag? Skärtorsdagen! Jag gillar skärtorsdagen. Mm. Jag skiter fullständigt i att skölja typ grönsaker eller frukt. Inte fan bryr jag mig. Det gör jag faktiskt. Jag sköljer alltid. Men jag sköljer dock väldigt bra lite fort. Okej, alltså jag gör det. Inte noga. Men det är inte så att jag sköljer typ en sekund bara när jag sköljt den. Men jag skiter i det. Jag hade aldrig kunnat äta någonting som var osköljt.
Vem fan är du? Fast, nej, jag bryr mig inte. Nej, alltså, typ, om du ska laga mat till mig, skit i om du sköljer maten. Men dock ska jag laga mat, då måste men jag skölja. Men vad är det som ska åka bort med lite vatten? Men det är en tvångstanke bara. Det spelar ingen roll om någonting åkte bort eller inte. Jag måste bara doppa den i vatten, sen kan jag ta upp den. Okay. Fattar du? Mm. Det, alltså, jag gör faktiskt också det handlar inte om bakterier för mig, utan det handlar bara om en tvångstanke om att okej, nu är jag sköljt den, klart. Jag skiter fullständigt i att låtsas att någon har köpt fina kläder när jag egentligen tycker att de är fula. Då säger jag det. Alltså, jag menar, man ska inte hålla inne på det man känner. Man ska inte låtsas typ att någon, typ så här, om någon är ful, då säger man ja. Men så, alltså, jag brukar ju, när du visar allt du har köpt, så brukar jag ju säga att det är snyggt fast jag inte tycker det. Okej, okay, ja. Men det är för att vi har olika stil. Men exakt, och jag säger faktiskt alltid att det är snyggt för att jag tycker att det är snyggt. Då du tycker det? Mm, annars hade jag sagt det, att det är fult. Din tur. Cool. Ja. Jag skiter fullständigt i om du äter kött. Same! Verkligen. Alltså, det är som att folk tror så här. Förlåt, men jag vill ha en cheeseburger. Men jag skiter i om du äter kött. Jag vet. Det alltså, jag är viktigare. Men alltså, jag säger, ät kött. Jag åt kött för några år sedan. Mm. Det säger jag, då hade jag... Det blir bättre, men du kommer också komma på det sen. Exakt! Nej, men alltså, så man behöver inte känna så här. Förlåt. Ja, men jag skiter väl i. Ja. Jag äter vegetariskt för min skull. Jag vet inte, nej, herregud. Eller av djurens skull, så. Men. Ja, men exakt, och för sitt egna goda samvetes skull. Mm. Då, så. Men det är inte så att jag hatar dig för att du äter kött. Nej, herregud, jag reagerar inte. Nej, jag gör fan inte det. Jag reagerar, jag vet knappt ens vilka mina kompisar som är vegetarianer inte, för jag, alltså, så här, jag bryr mig inte. Jag bryr mig verkligen så lite om det, typ vem, vad någon annan gör. Så att, jag skiter i. För att ibland kan vissa verkligen bara typ så här, fråga mig, bara, alltså... så bryr du dig liksom så här, om jag tar, jag bara nej, jag bara gud, känner inte så, alltså, jag vill inte att någon ska få så jobbiga känslor över mig liksom, att man ska typ såhär, nej fy, jag blir få typ såhär nej gud, herregud, oh, my turn motherfucker. Jag skiter fullständigt i om du inte vill supa, jag vill, så då får du bara ställa upp. Ja, exakt. Ja, alltså såhär, säger jag till någon att jag vill supa, ställ upp där, för annars kommer jag dricka själv. Ja. Ja, så kände inte du. Det blir ju ett hot. Ja. Men ja. Nej, okej, okay, jag vet faktiskt inte om jag... Jo, jag håller med. Men jo, jag håller med. Jo, jag håller med. Jag håller med dig. Man vill inte tvinga någon person att supa. Nej, exakt. Men det är så, man säger ju inte nej. Ifall någon frågar mig, vad vill du supa? Nej. Ja. Mm. Om du känner för det så vill jag ju fan jag också det. Ja, det är sant faktiskt. Alltså, det är sant ändå. Jag vill säga din nu. Ja, min nästa. Vad är det du sitter och håller? Nej, jag har bara skrattat, tack. Den här, jag vet inte hur jag ska säga det här. Är det något taskigt? Nej, men på rätt sätt. För jag bryr mig i vissa situationer. Men det är så här, jag skiter fullständigt ifall du inte har käkat frukost eller ifall du inte har käkat lunch. Ja. Nu vet jag inte hur det här, för det här kommer ta oss fel. Mm. Mm. Men om någon sitter, ah nej, jag har inte ens käkat frukost. Eller typ så här, jag sov bara 2 timmar i natt. Ja, nej, det här blir bara fel, när jag ska säga det här. För nej, men jag förstår vad du menar. Hade du sagt, jag har inte ätit frukost, jag hade så här fått en orolig känsla. Ja, men jag tycker, det där är typ en konst, eller det är typ så här en sak, det beror på vilket syfte. Det typ vilken situation det här är i. För att det kan vara typ så här, om någon säger bara typ så här, ibland säger de ju för att så här, lite så här, bara, jag har inte ätit frukost för att de vill ha uppmärksamheten. Och det är för att de säkert mår dåliga i sig själva. Eller har någon, alltså, jag vill bara ta om det här för att jag gillar inte det här. Jag vet inte hur jag ska förklara det här. Men för det var en annan... Nej, jag fattar vad du menar. Men jag för att säga någonting till att frukost, då blir jag genuint orolig. Ja, exakt. Men sen, om den, vill säga, den ska skryta. Mm. Om man nu kan säga skryta, ja, men det om blir, det. Men det beror på vilket sätt man säger det på. För det blir som det här också, då, att jag bara sov 2 timmar natt. Det är en sak man typ så blir i förklaringskänsla, typ att gud, jag är så trött, jag har verkligen bara sovit 2 timmar i natt. Mm. Så kan man säga det där. Eller så säger man bara, gud, jag har bara sovit 2 timmar i natt. Ja, så, exakt. Och det där finns med maten också, typ att bara, gud, alltså, jag är så hungrig, jag har inte ätit frukost idag. Liksom att det blir mer som att jag är hungrig. Jag har inte ätit någonting på hela dagen. Exakt. Det på det, på olika... det sättet att det för mig som har en ätstörning, det typ triggar mig. Mm. Så, och jag har inte ätit på hela dagen. Mm. Ja, men då blir man lite mer skitfullständigt i det. Lite så, eller hur? Men annars, precis. Men det är liksom också jättehemskt att man ska säga det
Så, men det blir typ också då, då vill man ju medvetet trigga i min. Ja. Så ser jag det. Så du förstår ändå vad jag menar? Jag förstår vad du menar. Även om det kanske är svårt för er att förstå. Men för det här kommer vara på fel sätt. Ja, men det blir, har man en ätstörning liksom, och kommer man säga en sån sak, då blir det ju liksom att man vill trigga. Eller att man vill exakt, men det är så jag skulle säga. Eller säg kanske inte vill så. Inte nu, vet man, jag, nu vet jag inte vilken ätstörning du har. Så om man säger det, men till en person som är väldigt ätstörd, så säg inte, jag har inte ätit något på hela dagen. Nej. För det blir typ jobbigt. Det måste, jag tror att det kanske är ganska unga personer i ätstörningar som säger såna saker. Ja. Typ så, eller hur? Visst. Jag tror det. Mm. Det tror jag. Verkligen. Och då är ju ändå en förstående typ i det på så sätt i så fall. Men för jag tror att det är många lite äldre. Så då säger man inte såna triggande grejer. Nej. Fattar du? Okay. Mm. Så du förstår ändå? Jag förstår 100%. Okej, okay. Mm. Bra. Okej, okay, då har min sista. Om du har ångest, håll det för dig själv. Och förstör inte mitt humör. Men vad fan, Jossan? Man ska ju få prata om saker. Fast, jag håller väl med dig. Nej, jag håller inte med dig. Man ska prata. Det lättar ju på trycket hos den andra. Du fattar nu, va? Att jag är prankad. Va? Vänta, va? Har du va? Alla jag har sagt, jag har skämtat. Va? På riktigt? Men jag har ju hållit med om allting. Nej, du har försökt hålla med. Driver du? Ja, det är så fint. Liksom, så verkligen, så här, du försöker ändå se liksom, att så känner Josefin. Då ska jag försöka. Men vänta, vänta. Kan du läsa upp alla du har haft igen? Ja, nu ska vi se. Är du seriös? Alla har du skämtat om? Ja. Okej, jag skiter fullständigt i att ge bort min plats på tunnelbanan om det kommer på en gamling eller en gravid kvinna. Det är väl klart att säga att jag ger bort min plats egentligen om det kommer någon som behöver det. Du vet, jag kände lite att du kanske var lite ondskefull där. Ja, men det är klart att jag gör det om det kommer någon så. Ja, men, sen, ja, om det är uppenbart. Men det är klart att så här, om det inte... Fast det, men vilken hemsk person jag sen känner. Fast Pinde, när åker du en full tunnelbana? Jag har inte åkt tunnelbana själv på flera år. Det har ju inte hänt dig. Du hade aldrig satt dig själv i den här situationen ens. En gång med den där gubben som jag tänkte ville sitta. Men han var ju bara en vanlig gubbe. Ja, en gång på 15 år. Nej. Och nästa då? Ja, det är så här, jag kom inte på så grova. Liksom, för att mitt hjärna är inte så grov ändå. Liksom, så psyksjuk är jag inte. Men gud vad dåligt jag mår. Nej, men om barn ramlar och slås. Ja, men där tänkte jag att du kanske så här, var seriös. Nej, var nej, lite okay. Så oseriös. Ja, det är klart som fan att jag säger nej, det är bara kul. Ja, på videos. Men i verkligheten så... Ja, men då kanske man är så här, oh my god, nej, hur gick det? Exakt. Men jag skiter egentligen fullständigt i om barnet ramlar inte. Det var fett kul. Ja, det är klart, ja, men det är inte liksom slås ut äntligt. Då kan det vara okej. Okay. Ja. Ja. Jag skiter fullständigt i att låtsas att... Det säger att någon har köpt fina kläder. Typ om de är fula. Jag sa det dock inte på det sättet. Men det är så att egentligen så säger du att det är fina kläder. Jag säger, nej, jag säger absolut inte. Och vad fint när jag egentligen tycker att det är fult. Då säger jag, fy fan vad fult det är. Jag skiter fullständigt om du inte vill supa. Jag vill supa fast. Men jag vill ju med. Okej, okay, alltså nu efter så inser att jag blir lite så här, inte placebo, men att jag håller med för att vara snäll typ. Ja, men okay, jag hade inte så grova grejer kanske heller. Men om du hänger så håller du på dig själv. Den var faktiskt där. Nej. Det var därför jag tog den på slutet. För jag tänkte att jag vill inte att du ska fatta i början att jag skämtar. Nej. Oj, vad chockad jag blev. Jag blev jättechockad. Ja. För grejen att vi sa innan när vad vi skulle ta upp typ. Mm. Du sa så här, men vi tar saker som vi... Eller kan jag med dig? Mm. Ja, men att du sa att... Om vi tar saker så här, att det är som ett skämt. Och sen sa du att nej, så kan vi inte göra. Vi tar, vi skriver upp riktiga saker. Ja, vi trodde att du hade gjort det. Kommer du ihåg när jag satt och sa, fan! Ja. Mm. Det var... Prankade du bara? Nej. Det var för att de här videorna jag kastade kolla på när folk sa så här hemska saker. Ja. Jag tror att de skämtade. Men det är ju när någon har prankat. Det var ju pranksen. Och jag fattade ju själv inte att det var pranks. Förrän slutet. Och då trodde jag att du hörde liksom när de sa att det var ett prank. Så jag bara, fan! Du vet. Bara, fuck, jag skulle gjort ett prank för dig. Och så bara tänkte jag, fast du kanske inte hörde. Så då sa jag, eller ska vi ta snälla grejer? Och du bara, ja. Ah. Så jag bara, okej. Då gör jag det. Där fick du till det. Mm. Snyggt. Mm. Thank you. Fast det gick inte jättebra ändå då. Men det var för jag kom inte på så grova grejer. Typ. Fast det här var ändå typ grovt. Men jag menar, jag sa det nog på ganska milda sätt. Mm. Så, ja. Förutom det där med ångest, så det var ganska roligt. Ja. Vill du veta vad jag fick på kommentarer idag?
Eller jag läste den en dag, jag vet inte om jag fick in en dag eller igår. Jo, det var att, för jag la ut typ så och pratade om i min och Evelins podd att jag var ju kattvakt. Mm. Och mina katter är ju 2 veckor. Mm. Och när Titi försvann. Mm-hmm. 2 gånger försvann han ju. Då. Men den sista gången då han försvann, så när jag kollade under soffan typ flera gånger liksom, och han var inte där, jag går lite till lägenheten, han är ingenstans, och sen kollade jag under soffan en sista gång innan jag skulle lämna lägenheten, för jag skulle åka till Johannes då. Då ligger han där under. Och jag bara, men han, jag har ju kollat där flera gånger. Han var inte där. Liksom, hur kan han bara plötsligt vara där? Katter är skumma. Mm-hmm. I alla fall så. Jo, det var någon som kommenterade under den videon. Nu typ då. Jag såg det idag. Bara att det finns hål under soffan. I soffan, du vet. Det finns det ju. Ja, så att han var ju antagligen under. Alltså att han var i soffan. Alltså hoppat upp en sån planka eller någonting i soffan. Mm. Men jag vet inte om det är sant, så jag tänkte, ska jag gå och kolla under soffan nu? Om gör det! Okej? Okay? För jag vet, under min gamla soffa, då fanns det ett hål där. Eller något ja. Sådär. Men för det lärde ju garanterat att göra. För jag gjorde det. Kan du inte filma med mobilen så att jag kan se? Mm. Jossan! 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 Oj! Jag spiller bubbel över hela mickarna. Förlåt, Jossan. Jag kan köpa en ny. För jag tror att det är lugnt. Det var, jag hade så lite kvar i mitt glas. Vilken panik! Jag bara hörde på din röst. Vill du se hur det ser ut under soffan? Mm. Det var lite svårt att få på film. Men jag kan säga så här, det är garanterat att han har fått plats någonstans där. Ser du? Där uppe. Ser du? Han hade 100% kunnat krypa upp någonstans där. 100%. Och sen du ser, men kolla, alltså, nu ska jag se, jag filmar inte jättedåligt. Alltså, ser du, det är mellanrum där. Katter får plats överallt. Där, du ser det, han kan lätt kunna lägga sig mellan men där. Men alltså, att den här personen kom på det. Mm-hmm. Ingen annan har sagt någonting om det. För jag har verkligen tänkt att, gud, har jag så här fått psykos? Och har jag sett 3 katter, fast jag är helt säker på att jag har sett 2. Men har det varit 3 katter där ändå som måste ha smält in i... Så här, jag har varit så förvirrad och bara, ja, men jag vill inte ens tänka på det liksom. Men där har vi lösningen på det hela. Det var därför jag inte hittade Titi. Mm. Så att nästa gång jag är kattvakt, då vet jag liksom att... Men tänk, de har varit rädda och krypit upp där. Oh, stackarna. Nej, det var ju bara Titi då en gång, men... Ja, vad rädda måste varit. Det var, vi måste fixa dina fransar. Jävlar. Snälla, kan vi göra det eller? Fort som fan. Ja, men vi ska ju testboka. Fast du ska ju fan... Nej. Just det. Ja, det är inte bra i måndag. Vi gör det på måndag. Vi gör det på måndag. Mycket. 5 timmar. Alltså jag orkar bara max 2. Ja. Och jag har sparat massa poddavsnitt så att vi kan lyssna på dem tillsammans. Ja. Bra. Mm. Vi lyssnar på podden när vi gör en franser. Sen somnar jag alltid på att lyssna om. Men ja. Du somnar alltid. Det är så jävla skönt. Mm. För annars är jag stressad när jag vet att du ligger där vaken. Kommer du ihåg den gången då jag drömde mardröm om att du blev sur på mig? Ja, jag vet. Så jag ligger och typ har ångest, eller så här, drömmer också då om att jag typ har ångest eller sånt där, eller någonting, för att jag känner att bara, fuck, du är sår mig. För jag har för mig att jag bara typ såhär, min ögon tårade, så att jag låg och ryckte och typ såna grejer. Och att du typ såhär, jag hör att du stampar och typ springer ut och typ såhär, tar en cig. Ja, men jag tror att du går ut och typ är sur på mig, liksom att du går iväg en stund och typ sen kommer du tillbaka och så är du irriterad och du suckar och du är såhär, jättearg på mig. Men det var inte, och sen typ så efteråt, jag bara, och Evelyn bara, du somnade, det såg så skönt ut och sånt där. Jag bara, var inte du jättesur på mig? Hon bara, var det inte dagen efter du bara, alltså var du jättesur på mig? Ja, för jag vågade inte säga någonting direkt. Jag bara, tack, det är så fint liksom. Och sen sa jag, Evelyn bara, nej men hon verkar inte, va? Ingenting alls. Jag bara, va? Så hon gick inte iväg och var sur, för jag hörde att hon stampade i golvet. Och så det har jag ju bara drömt liksom. Så att, ja, men man kan drömma lite konstigt om det ligger fram så här. För att man är så här, ett halvt medvetande. Men alltså, jag drömde att Ken så dog. Oj. Nej men alltså, jag var ju så... Alltså jag mådde dåligt hela den dag. Mm. Jag har aldrig älskat honom så mycket. Jag älskade honom så... Alltså jag bara gav så mycket kärlek till honom för att jag... Alltså det var den hemskaste drömmen jag haft. Vänta. Kommer du ihåg mina saker? Jag skiter fullständigt i. Ja. Vad folk har drömt. Okej, det här dock det här, jag kände typ, jag satt såhär, vad kände med dig när du berättade det här? Men alltså det roliga var att för den dagen jag vaknade, han hade rivit ut alla mina kläder ur min låda. Han hade skitit i kattlådan så det var skit överallt. Han mjauade som en in i helvete.
Vilket jag antar... Var det därför han dog eller? Nej, alltså det här var verklighet. Ja, det var han verklighet. Mina kläder och så. Och det var den natten efter som du drömde att han dog. Och då tyckte du såhär... Nej, det var sen på morgonen när jag vaknade som han gjorde allt det här. Och då kände du att det gör ingenting. Exakt. Exakt så. Jag fattar vad du menar. Lugnt, kan jag säga, bara glad att du lever. Jag fattar vad du menar. Det var som att det var mening med den här drömmen. Så att jag skulle bli arg på honom. Exakt. Inte för att jag brukar bli arg på mina katter. Nej. Jag älskar dem så mycket vad han gjorde. Ja, och så har jag känt med Miller de senaste dagarna också. Okej, vi tar lite sista frågor nu. För kameran bara dör och blir överhäftad och såna grejer. Så att vi har lite stress på oss. Men vi kör. Hur brukar ert bajs se ut? Mitt ser ut som en boomerang. Det var inte jag som skrev den. Yeah. Nej, men jag driver inte. Den såg ut som en boomerang. Jag fattar inte hur den kom ut så. Spjutet då? Ja, en gång var det spjut också. Alltså, det var du tar bild på ditt bajs. Det är sjukt. Alltså. Ja, men jag kolla inte du på ditt bajs? Alltså, ibland gör jag det, men ibland vill jag inte. Typ. För jag tycker så här, jag blir så här. Men alltså, jag kollar alltid. Det är så här, ser mycket som kommit ut. Ja, nej. Ibland gör jag det absolut. Men ibland kan jag verkligen känna att jag vill lite. Men ibland gör jag det verkligen. Men alltså, det var så här. Jag fattar inte, för den var liksom som en boomerang, du vet. Så. Usch, okej. Okay, ja. Jo. Vet ni, en sak jag skiter fullständigt i. Hur andras bajs ser ut. Men jag tycker inte det är intressant. Kommer Johanna någonsin färga sitt hår i någon annan färg? Alltså när man får så ofta. Vet jag tänker tanken. Om jag skulle färga så hade det varit typ lila. Nej, blått. Alltså jag är inte redo att ge upp det rosa. För att jag älskar det rosa. Vet du vad du ska göra? Du ska börja liksom så här med lite mer rosa fast åt det lila hållet. Ja. Och sen lite mer åt det lila hållet. Nej, men alltså, jag vet inte vad jag älskade rosa så jag mycket. Förstår det känns det. Som att det är jag. Hade jag färgat lila så hade jag varit en helt ny person. Jag vet det. Det har jag verkligen nu. Alltså för mig så är ju typ ditt rosa hår är ju som att någon annan hade haft brunt eller blont hår. Ja, visst. Det är liksom, det är du i dig. Alltså det är, såhär, det är ditt DNA typ. Ja, nej, men det är liksom, det är inte ens en sån här. Det är inget konstigt. Nej, det är inget konstigt hårfärg, utan det är din naturliga hårfärg. Visst, typ. Ja, det har blivit lite så. Men någon gång kommer jag ändra hårfärg. Mm. Inte än. Vad tycker ni om distansförhållanden? Att det är samma som någon från Turkiet? Gud vad sjukt. Det var ett väldigt långt distansförhållande. Men har du några åsikter om distansförhållanden? Jo, jag hade aldrig kunnat ha ett förhållande överhuvudtaget. Nej, exakt. Så hade jag väl haft ett förhållande så hade jag för fan varit på distans. Ja, vet du, jag skulle typ säga att det hade... Jag... Slipper man träffa personen? Exakt, jag var ju lite ändå inne på det under min tid där när jag kände att jag var jätteasexuell typ. Liksom att, vad fan, man kanske ska skaffa en typ en annan typ av relation på distans. Nej, lite skämt. Fast nej, men tanken var där, men absolut inte att jag liksom övervägde tanken. Men det hade ju verkligen varit någonting för dig. Men för min del, jag orkar inte heller svara folk. Det är den, jag kan skriva, om jag hittar en kille och vi skriver sen så totalt mail. Slutar jag. Brevvän då? Fy fan. Men då tar det ju några dagar innan posten kommer och går. Så. Och så kan man hitta på att, sorry, posten slarade bort ditt brev. Då får du ännu längre tid på dig. Liksom. Ja. Ja, det är jättebra. Du vet, när man kom till SIS, mm. Då låg det på första SIS ett skrivbord med två brev och två frimärken. Åh oh, nej, så att man vad skulle sjukt. Kunna skicka brev till någon man inte får prata med. Det är så sjukt. Mm. Wow, ja. Plus att man fick två frimärken. Ja, verkligen. Gud, ja. Ja, nej, men jag hade själv inte kunnat ta distansförhållanden. Jag vill gärna, jag gillar att liksom kunna vara nära och stalka på närhåll, liksom, så att säga. Finns det någon åsikt ni skulle stå fast vid 100%? Mm. Vadå? Många. Vadå? Ja, nu kommer jag inte på någon, men varför det? Men det finns ju såklart många, jag har många åsikter som jag står fast vid, liksom, som jag tycker. Och det är väl att, men stå till vänster i rulltrappan. Ja! Eller om man promenerar den gångbanan. Den här personen jag möter går i mitten. Jag går till höger. Man håller höger. Hur svårt är det för dig att flytta 10 cm dit så att jag slipper gå ut i cykelbanan? Mm. Eller om du går på bredd och ni får möte. Då går ni på rad. Ja. Då ändrar ni och människa, går på rad. Vad är ditt fucking problem? Mm. Jag promenerar varje dag. Det här gör mig så fucking irriterad varje dag. Mm. Det är en åsikt jag verkligen står fast vid. Hur svårt? Nej, men alltså, jag fattar på riktigt inte hur svårt det är att flytta 20 cm dit. Så att jag slipper gå ut i cykelbanan. Mm, jag vet. Ja, nej, du har liksom säger, ja. 50 meter utrymme här. Att flytta dig dit. När du möter mig. Jag vet det. Folk är så fucked up störda. Gud, ja, jag vet inte. Det är ju... Herrejävlar. Ja, verkligen. Det är åsikter vi står fast vid. Det, så att säga. Sen det finns ju hur mycket som helst. Alltså, vet du, vi kan göra det typ i nästa. När vi kör video på din kanal.
Då kan vi säga det. Att vi kan ta upp massa grejer som vi åsikter typ vi står fast vid. Mm. Ska vi göra det? Ska vi göra en sån lista typ på lite åsikter bara vi har? Ska vi det? Mm. Eller typ gilla om ni vill se det nästa gång. Både vi kommer glömma bort det dock. Men, ja. Jag ska skriva upp det. Jag ska med. Ja. Okej, okay. Ska vi ta en sista då? Japp. Yep. Vi borde göra typ såhär fuck, marry, kill på typ influencers. Fett kul. Ska vi göra det? Ja. I nästa eller? Vad menar du? Ja, nästa. Inte nu. Varför grät ni sist och varför? När grät du sist och varför? Det vill inte jag säga. Nej, jag kom precis på att jag inte heller fick det faktiskt. Nej. Nej. Johanna, vad tycker du om Jossas pojkvän? Ärligt. Nu ser du vilken pojkvän. Jag ska... Ingen pojkvän. Jag har ju ingen pojkvän. Alltså folk har ju missuppfattat det här lite. För att folk har ju sagt typ att... Eller typ särskilt efter våran video, våran förra snack. Att folk säger typ att jag har sagt där att jag och Johannes tillsammans. Har jag sagt det? Mm. Många gånger. Sa jag det i videon? Nej, jag vet inte. Gud, okej, okay, så fick jag var ganska full i så fall. Men jag har aldrig sagt att Hanna och jag är tillsammans. Utan vi dejtar ju. Och vi har det jättebra vi är med varandra. Jag vill inte bli tillsammans med honom just nu. Och han vill inte... Nej, ingenting mot honom. Jag vill inte vara i ett förhållande just nu. Och han vill inte vara i ett förhållande just nu. Kombo? Nej, men alltså vi har det superbra tillsammans bara. Men folk verkar tolka det som att, liksom, att jag har sagt typ att vi är ett... Alltså, när absolut att han och jag är ett par på sätt och vis, men vi är ju inte liksom i ett förhållande, vi är ju ett förhållande för att vi har ju ett typ av förhållande, men vi är ju inte tillsammans som pojkvän och flickvän, vilket folk verkar ha trott. Och sen när de har hört honom säga att han är singel och folk blir typ såhär, men just fin, ja, whatever. Så att jag pratar nämligen om det här i mukbang med Johannes som nu ligger ute på min kanal redan. Kolla på det. Så kolla på den. Men i alla fall bara så var det nämligen så att du träffade honom för första gången igår. Ja, det var sjukt. Så jag tänkte vi ändå kunde typ, nu för nu kanske du ändå kan ha någon liten åsikt. Ni satt ändå i bilen med varandra i 20 minuter. Och det gjorde vi. Ja. Alltså det enda vi sa till varandra var ju, hej. Hej. Ja. Det var det. Ja, men någonting annat kanske. Men sen satt jag bara bak och var tyst. Men han verkar trevlig. Han berättar saker. Ni pratade. Ja, han är trevlig. Ja. Gillar jag han ju. Han är jättetrevlig. Så. Mm. Men ja, så det är ändå sjukt. För mamma har inte ens träffat honom. Ja, hon har inte det. Nej. Nej, jag vet. Hon tror att han är en AI-kille. Nej, det är han ju inte. Har du sett min pojkvän? Han sitter där bak. Ja, precis. Nej, men, här med Albin. Men vi får väl se, vi kanske kan hänga allihopa någon gång. Nej, varför inte? Och du var seriös. Vi kanske går på middag, du, jag, mamma och Johannes eller något. Ja, det låter troligt. Trevligt, menar du? Ja. Ja, men vi kör. Ja, vi kör. Bra. Hörrni, vi behöver ursäkt om någonting blir osammanhängande där. Kameran blev övertad. Vi glömde bort vad det var vi sa. Men i alla fall nu så tack, tänkte vi att... Tack, jag sa det. Bra att de hörde det två gånger. Mm, ja. Ja, men i alla fall så tänkte vi nu att vi tar och avslutar här. För att klockan är mycket, vi har filmat länge, alla är trötta och... Varför inte bara säga att det är dags att avsluta? Varför är jag på att dra en ursäkt? Ja, men det har gått ett avsnitt, ska vi sitta och filma hela natt? Eller vad ska vi ha för ursäkt? Varsågod, nu fick du 30 minuters avsnitt. Jag har aldrig gjort det innan. Nej, det var jätteudda. Men ja, jag borde vara jävligt full. Lite ursäkt i allt. Ja. Nu är det bara klunka sista då. Ja. Nästa månad. Så det var ju någonting vi skulle långt, göra eller? På din kanal ju. Kommer du ihåg vad det var? Det var ju någonting nej, vi precis sa. Nej, det var inte. Det var det vi sa. Vänta, jag får höra på din nästa månad. Ja, vi skulle nej, jag kommer inte ihåg det. Jag kommer inte heller ihåg. Skitsamma. Vi kanske alla vet vad det är jag pratar om. Men vi lyssnar upp det till nästa avsnitt. Mm, whatever. I alla fall, vi tar det avrunda här och nu bara. För nu räcker det faktiskt för idag. Yep. Men tack så mycket för att ni har kollat och så. Det var ganska schysst. Det var ganska schysst, ja. Och vi har haft så kul med er här ikväll. Ja. Hoppas att ni har haft kul här med oss. Så får ni ha en fortsatt trevlig dag eller kväll eller liv. Så hörs vi när vi hörs. Gör men antagligen vi? På hennes kanal då. Eller ni vill höra tidigare också. No, så att ha det bra, hej. Glöm inte gilla, kommentera och prenumerera. Så hörs vi. Hej då.